Travhästen är den perfekta medeldistanslöparen som trots sina 500 kilo kan hålla en fart på 50 km i timmen i nära 4 km. Vi ska nu ta oss in i hästens anatomi och försöka få klarhet i varför vissa blir snabbare eller uthålligare än andra och vad vetenskapen kan bidra med i träningen. Den inre motorn har en mycket hög kapacitet att transportera syre, vilket gör hästen till en exceptionell atlet. Lungorna, blodomloppet, hjärtat och musklerna är viktiga delar i den inre motorn och idag ska vi fokusera på lungorna. Lungornas viktigaste uppgift är att sköta gasutbytet emellan luften och blodet. Det här gasutbytet är syre in och koldioxid ut. Hästarna andas bara genom sina näsborrar. Både mat och luft passerar bakre delen av munhålan och hos människan så stängs luftstrupen när vi sväljer. Hästarnas gom däremot, den är konstruerad så att de både kan andas och äta samtidigt, vilket naturligtvis är bra då de kan känna lukten av rovdjur samtidigt som de betar. Luften går ner genom luftstrupen som delar upp sig som grenar på ett träd. Det slutar ute i alveoli. Det är små luftblåsor där själva gasutbytet mellan luft och blod sker. Skulle man veckla ut väggarna på de här blåsorna så skulle det hos en häst täcka en halv fotbollsplan. En intressant sak med andning och rörelse är den starka kopplingen mellan andetag och stegcykel i galopp. Ett andetag per steg och här är det framförallt diafragman som gör arbetet, vilket självklart är viktigt för galopphästen. Den här kopplingen är inte alls lika stark i trav där arbetet utförs av andningsmuskulaturen. Man har inte kunnat visa att man kan träna upp lungkapaciteten. Därför blir den medfödda förmågan viktigare för hur bra en häst kan bli. Men du kan träna den totala syretransporterande kapaciteten. Och i ett arbetsprov så kan du mäta hästens träningsstatus och mjölksyratröskeln. För att optimera träningen och minska skaderisken är det viktigt att veta om man tränar under eller över mjölksyratröskeln. Den kan man bestämma genom ett lite mer sofistikerat så kallat stegvis ökat arbetsprov. Man kör hästen i successivt ökat tempo, till exempel 1.50, 1.40 och så vidare. Efter en minut i varje fart så tar man pulsen och ett laktatprov. Pulsen ökar linjärt med hastigheten. Laktatet ökar först sakta och sen så ökar det snabbt när man har nått mjölksyratröskeln. I det knät kan man läsa av hastigheten för mjölksyratröskeln och pulsen för mjölksyratröskeln. Mjölksyran är ett gift för muskeln. Därför är det viktigt att inte träna med för höga nivåer eller under för lång tid då risken för skada ökar markant. Många tränare använder idag pulsmätning. Däremot är det inte lika vanligt med laktatprover. Det här kan ju bero på att laktat kräver blodprov som en veterinär måste ta. Forskning och utveckling kan ge oss enklare metoder för att mäta laktat och det kan i framtiden ge oss effektivare och säkrare metoder för träning.